Jag gillar den här. Den tycker jag. Man är söt! Alla kossorna är så nyfikna på Kasper. Men han tycker inte att det är lika kul. Han tycker de är lite stora, tror jag. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes. Och du är dubbelhåkan. It is just you and I. Hej då, mamsis. Tack så mycket för allting, all mat och allting. Jag har inga problem. Ja, oh, men för mig också. Jättehärligt. Ja. Vi ses hemma i Stockholm. Mirum Galleria. Det här är tydligen Norrköping och jag står i kön till McDonald's. Aj, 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 säger min mage. Men jag läste igår på Facebook att McDonald's har precis fått en vegansk hamburgare som heter Salsa Bean Burger. Och jag bara kände, gud vad gott det lät med lite McDonald's. Det får det vara värt. Kasper får en liten kisspaus nu. Hamburgaren var jättegod. Så den kan jag verkligen rekommendera för dig som inte vill äta kött. Men vill äta på McDonald's. Utav någon anledning. Jag hoppas att jag inte får ont i magen nu. Vad gör man? Vad gör man när man inte kan hålla sig i en bilkö? För att jag kan snart inte hålla mig. Ser ni den här kön? Jag har suttit här i 20 minuter. Oh my god. Jag klarade det. Hejdå. Hejdå. Hejdå Kasper. Stort tack till Therese. Alltså. Oh, inga problem. Oh, vi ses Emma. Puss. Kan du stänga? Hejdå. Nej, det stod blommor från Anders utanför dörren när jag kom hem. Vad gulligt. Jag har varit och lämnat bilen nu. Och kommit hem. Klockan är 7 men det är helt svart ute. Det är så kallt. Jag ska redigera och svara på mejlen en stund. Och äta den här. Det här är en vegansk kvarg. Med passionsfruktsmak som är så sjukt god. Jag ska visa er. Det ser liksom ut som en yoghurt så här bara. Men längst i botten. Så är det. Typ passionsfruktssylt skulle man kunna säga. Den är jättegod! Nu så tänkte jag svara på den absolut vanligaste frågan som jag har fått de två, tre senaste dagarna. Och jag förstår egentligen inte varför jag får den frågan. Men den är om jag och Anders är tillsammans igen. Och svaret är ja. Vi är tillsammans. Och i nästa vlogg, då kommer Anders över. Så istället för att jag bara, här är min crush. Och så typ står han bakom kameran. Jag var min crush här. Så kommer vi prata med honom. Han kommer prata. Roligt! God morgon. Nu ska jag spela in andra halvan utav ljudboken. För att sist när jag var här så hann vi bara ena halvan helt enkelt. Så nu kör vi andra halvan. Nej men alltså det här är så sjukt. Vi fick avbryta inspelningen för att min mage kurrar så högt. Så att det liksom förstör ljudupptagningen. Jag har aldrig varit med om det tidigare. Och jag har ätit frukost. Alltså jag åt så här plantin, vad heter det, sojgurt i morse. Och jag ätit lite bär och en knäckebrödsmacka. Så att jag fattar inte varför den låter så högt. Som sagt, jag har aldrig varit med om det här problemet tidigare. Jättepinsamt. Så nu är jag på väg till en 7-Eleven för att jag behöver köpa... Ja men kanske en banan eller... Ja, vad ska jag äta? Någonting som bara får magen att bli tyst. Nu kör vi försök två.
Idag skäms jag inte heller för vad som hände den där midsommarnatten. För jag vet att jag inte gjorde något fel. Den enda som gjorde något fel var han. Han som våldtog mig. Det finns det ingen tvekan om. Jag har skämts mycket över att jag var lättklädd och full den kvällen. Att jag till en början till och med ljög för Lars under våra terapisessioner. Och sa att jag aldrig hade varit med om något övergrepp av sexuell karaktär. Mot Körvårdsskogen tänkte jag säga. Nej, mot STS språkresor. Det är kallt ute. Här sitter jag nu med STS. Hello. För att jag har nämligen fått den stora äran att tillsammans med STS ta fram deras nya t-shirt. Alltså för varje år så byter STS t-shirt. Mm. Så, och den här t-shirten kan man då köpa när man åker på språkresor. Eller high school år då. Och high school år. Mm. Och så nu i år så ska jag tillsammans med Isabella och STS-gänget ta fram den här t-shirten. Så vi har suttit här och kollat på lite olika skisser. Och så har vi kommit fram till en som vi kommer köra på. Vi ska bara tweaka lite grann, men det kommer bli jättekul. Alltså, det här är så snyggt. Jag smsade Anders och bara, kom till Gamla stan, jag vill bjuda dig på middag. Och så nu insåg jag att jag har ingen plånbok. Så, Anders, kom och bjud mig på middag. Jag har så torra läppar och så har jag ingen läppsyl, så jag var tvungen att ta lite olivolja i Anders hand och sen på mina läppar. Säg hej förresten. Hej hej. Kolla vad många goda grejer. Den här är vegansk, den är vegansk och den är vegansk. Och brödet är vegansk, så det är mina grejer. Och det här är vegetarisk fisk. Vegetarisk nöt. Nej, det är det inte. Jo, de äter gräs på dagarna. Och de här är så goda. Ifall ni, alltså så här kan man göra hemma själv. Vet du, nu fick jag värsta idén, Anders. Vad fick du för det? Jo, för att min vloggmånad är slut. Så att jag har liksom börjat, ja, så att jag har börjat blanda upp mitt innehåll med vanliga videos. Uh-huh. Och så har jag tänkt att jag kan göra en vego med Therese. Och då är det perfekt ifall jag gör en vego med Therese, fast såhär, oj det var så mörkt. En vego med Therese fast tapas edition. Alltså en gång eller en hela vecka? Nej, en gång. Inte en vecka istället för. Det hade varit jättebra för min mage. Ja, men det är så tråkigt att kolla på varje dag. Vissa gillar inte matlagningsvideos. Men jag kan göra en video när jag gör typ 4 olika veganska tapasrätter. Bra idé! Vi åt upp allt. Oh yes. Oh yes. Nu ska pappa betala. Nej, men sluta! Vi hittade en butik här i Gamla stan som har typ min inredningsstol, alltså såna massor med grejer som jag har hemma, mässingssaker och skyltar och sånt. Och jag vill bara köpa någonting. Åh, vilka söt! Ja, det var en krok. Vi har precis varit och hämtat ut 8 stycken kartonger, alltså paket, va? Ja, paket. Jag... Till Västland, till Anders. Nej, till mig, för att jag har beställt så mycket grejer. Ja, så vi sitter och öppnar dem i bilen så att vi kan slänga kartongerna direkt. Vill du vara med? Ja. Du är sån där linslus. Jag vet. Så bara vill vara med. Åh nej, skinnbyxor. Nej. Åh, kolla. Jag älskar den här. Det är enligt mig världens bästa silverschampo. Den är vegansk och från Maria Nila. Pearl Silver. Den ger verkligen resultat. Säg något. Hej. Den här morot. Du får ingen morot. Då vill jag ha en glass. Jag har en glass. Oh. Jag gillar den här. Vad är det? Oh. Anledningen till varför det blev en dubbel vlogg. Får jag prata förresten? Ja, jag är ju... Ja. Anledningen till varför det blev en dubbelvlogg idag är för att igår så åkte jag bil typ hela dagen, kändes det som. Alltså jag var ute med Kasper på morgonen och sen så satt jag och redigerade lite grann, hjälpte mamma att städa. Sen så satt jag i bilen i typ 6 timmar tror jag att det tog. Och sen så lämnade jag Kasper, sen lämnade jag bilen och sen så packade jag upp och sen så var dagen slut.
Så att det är därför som jag kombinerade två dagar. Jag hoppas att det var okej. Nu tänkte jag svara på dagens fråga tillsammans med Anders ifall du vill. Ja, är det okej? Och den är från Lina Idén som undrar, har ni pratat någonting om att flytta ihop igen? Jag är så glad för er skull. Tack. Har vi pratat om det? Ja, vi har pratat lite grann om det. Mm. Och då blev det att vi pratade om var vi vill bo. Mm. Hur stort. Mm. Och så typ någon gång nästa år har vi väl spekulerat om. Ja. Så det är inte liksom nu. För det finns ingen anledning att stressa. Men absolut. Det är vår förhoppning att flytta ihop. Och jag vill göra det typ nu. Jag med. Då är vi två. Ja. Och vi ska bo i Stockholm. Inte Norrland alltså. Nej. Okej. Tack så mycket för att ni tittade idag. Vi ses imorgon igen. Sista vloggen för den här vloggmånaden. Puss. Hej då. Hej.